Idag befinner vi oss i Kymbo, där den så kallade Kymbogubben hittades en gång. Och vi är på en gård här som ägs av Conny Gabrielsson. Ja. Och det var din farfar som hittade den här gubben en gång. Kan du berätta lite, var du med eller hur gammal var du när farfar hittade den här? Nej, det var 2027 tror jag, eller 25 tror jag. Det är ju 100 år sedan. Ja, och Werner hette han, din farfar. Ja. Mm. Hur gick det till? Ja, de plockade väl rovor här ute någonstans då. Mm. Och det är det här utanför. Och så hittade vi den då lite i en liten jordklump eller så där då. Och sen bärde han ju med sig den i plånboken då. Han behöll den ett tag på, för att, jag vet inte riktigt vad det var, men... Han smög lite med. Ja, just det. Vilket museum kom den till då? Var det det var Falköping, ja. Falbygdens museum. Mm. Idag är den ju på Historiska museet i Stockholm. Mm. För att man tycker att det här är ett så pass värdefullt och unikt föremål så att det ska finnas på ett riksmuseum. Ska vi ta och knalla ut dit till platsen där farfar hittade kymbogubben? Ja, det kan jag göra. Mm. Nu ska vi titta på vad det var då. Ja, det var här i området någonstans, tror jag det var någonstans. Mm. Men det har varit folk här med metalldetektor och letat? Ja, det brukar jag göra ibland. Då. Inte nu på senare, men tidigt var det gjorde det. Men hur är det, Conny? Du har en exakt kopia på kymbogubben, va? Ja, den har jag skickat ner en sån. Jaså? Det är sån ut. Och den här fick din ja. Pappa, eller hur var det? Det var min mor som fick den. Ja. Hur använder du den? Har du den inne i finrummet? Nej, den ligger väl i skrivbord, kontorslåda eller liknande. Den är ju, silvret är ju svart på den då. Precis. Och så den guldarmant är ju guld. Det är guld, ja. Precis. Och metallerna är lite annorlunda, men själva formen är ju exakt. Ja, just det. Kymbogubben, vem är du? Vad har du att säga?